kanal. Yay! Kristoffer är här idag. Så roligt, så roligt. Och lycka. Och lycka såklart. Ja. Vi tänkte börja med en ny serie eller en ny spellista. Vad säger man? En ny serie. En ny, ja. Som ska heta Föräldrarsnack. Och i den här serien så kommer vi prata om typ allt. Alltså det handlar om att jag och Kristoffer sitter ner och pratar. Mm. Och vi pratar om barnen, vi pratar om graviditet, hur det är att ha blivit gravid med en ätstörning till exempel. Mm. Hur det är att amma, sluta amma, ge flaska. Allt, alltså det kommer vara så brett. Men det är att det är två föräldrar som sitter och snackar om ett ämne, helt enkelt. Och dagens ämne är övergå från andning till flaska. Och hur det är och hur det har varit att amma och inte amma nu. Och så vidare. Ja. Så vi kör igång. Ja. Jag kan ju bara snabbt börja berätta att jag amma Adelie tills hon var 3 månader. Sen så slutade jag och var tvungen att ge ersättning för att mjölken bara försvann helt plötsligt en dag. Mm. Den här gången så hade jag bestämt mig för att amma Lycke tills hon blev 6 månader. Men det gick inte. Nej. Nej, alltså jag tyckte att jag hade jättemycket mjölk. Och sen så var det exakt samma sak. Mjölken bara försvann plötsligt typ en dag. Och sen så... Det var typ över en natt. Ja. Så bara började försvinna. Och Lycke, som jag sagt tidigare, har varit jättegrinig. Och har velat liksom vara vid bröstet varje timme. Jag har i stort sett suttit i morgonrocken på golvet hela dagarna. För att jag inte har kunnat göra någonting annat. Och det har varit jättefrustrerande. För då kan jag liksom inte vara med Adelie. Och jag kan inte... Alltså ingenting funkar där hemma. Nej. Så då misstänkte jag att det var bröstmjölken som började sina. Ja, man kände nästan på sig att det var det. Vi trodde ju först att det var någon kolikform, men sen så, nej. Det var... Vi försökte intala oss. Att det inte var mjölken, fast det var så. Men vi började ju märka så att hon bajsade inte lika mycket, hon kissade inte lika mycket, hon... slutade för hon kräks, det gjorde hon inte heller längre, det var liksom, det kom inte ut från något hål. Öron, och jag såg att det hade mjölk, men den blev typ genomskinligare och sen så kom det inte lika kraftigt. Nej. Och jag behövde inte ha andningsskydd, ingenting. Nej. Så att det var ju ganska tydliga tecken. Och sen så var vi på BVC och då hade ju hon börjat gå ner i kurvan också, så det var också ett tecken. Mm. Så då var vi så här, okej, vi börjar ge ersättning i alla fall lite då och då. Bara för att hon ska bli glad typ och finns i mat. Och då skulle vi börja ge flaska. Och när vi skulle börja med det med Adelie, det gick hur smidigt som helst. Vi bara stoppade in flaskan och hon sög i sig allting som att hon aldrig fått äta. Men med Lycke så var det så svårt. Ja. Alltså jag försökte efter varje amning så försökte jag liksom smyga in flaskan. För att jag läste så här olika tips. Ja. Att man skulle ge... Man skulle byta ut bröstet mot flaskan efter de hade fått in sug. Alltså så här kraftigt sug. Funkar inte. Och att de skulle ha fått i sig lite bröstmjölk också. Ja men exakt. Och sen så var det ju... och sen så var det att man skulle... Efter de hade sovit jättelänge och var så vrålhungriga så skulle man testa i flaskan. Funkar inte heller. Jag skulle inte vara i samma rum som henne när hon skulle äta när Kristoffer skulle ge henne. Funkar inte heller. Jag hade ju panik. Du har så stor tålamod också. Nej, men jag var så här, vi ringer någon nu. Vi ringer amningscentralen. Ja men typ. Du har ju liksom, jag är mer så här, ta det lugnt, vi fixar det här. Jag är så orolig att det skulle bli som med Adelie, alltså att hon gick ner så mycket i vikt. Jo, jag vet, Adelie var jättetunn. Men då försökte jag kolla upp en annan slags flaska som skulle typ likna mer bröstet. Så vi gick och köpte, jag har faktiskt visat. Alltså den här flaskan som heter Tommy Tippy. Och den ska liksom vara som... Oj jävlar vad blöt den var. Det var inte blött här i sängen. Den ska i alla fall vara som... Alltså likna ett bröst. Alltså man ser typ så här rundheten är typ som ett bröst. Men den funkar inte heller. Och det som jag tycker är dåligt med den här. Det är att, det blir så här... Eller det släpper inte igenom luft. Så det blir inget... Det blir ett vakuum där inne. Det blir så här. Och så blir man jättearg. Mm. Så den funkar inte. Och den här, sen så testade vi först, innan vi liksom började, alltså hade bestämt att vi skulle börja med ersättning, köpte vi sån här Tetra Pak. Men det gillar ju inte heller, för det är en helt annan smak. Ja, den är på riktigt, den smakar från annorlunda. För jag, då, för att liksom hitta den mest liknande bröstmjölkssmaken så testade jag liksom, jag smakade på min egen bröstmjölk och jämförde med den så var det helt annorlunda. Men jag
Alltså, jag testade även att pumpa ut och hälla i flaska, men det funkar inte heller. Så då kom jag fram till att det inte är själva smaken som hon inte gillar, utan det är liksom mitt bröst som hon vill ha. Så då gick vi tillbaka till flaskan som vi hade med Adelie, som vi älskar. Den från MAM, som är såna antikolik som gör så att de kan suga hela tiden utan att det blir sånt här vakuum. Ja. Så vi bytte tillbaka till den, men det funkar ju såklart inte heller. Nej. Alltså, vi var så här, nu vad fan händer? Och så det köpte vi ju... Det var nästan jag började gråta för att jag tyckte det var så jobbigt. Men du tycker ju sånt där jobbigt när det funkar på en gång. Ja. Och så köpte vi såna vanlig ersättning som vi hade med Adelie. Men ja, det funkade ju inte heller. Nej. Så det var ju inte smaken och det var inte flaskorna. Nej. Utan det var det här med bröstet. Så då, efter många tricks och knep, alltså vi höll ju på, alltså vi har faktiskt inte använt flaska mer på henne än en halv vecka. Blir det exakt idag? Ja, det känns. För det var lördagen för, inte lördagen som var, utan lördagen innan när du var på svensexa. Ja. Då började jag, då hittade jag det ultimata knepet. Lyssna nu, tjejer! Ja, ni det som är inte alla som kanske kommer få det. Men jag tror faktiskt det. Ja, det var bra. Det var sjukt bra. Det jag gjorde då. Det är att jag ammade Lycke som vanligt. Ska jag demonstrera? Vi lägger Kristoffer här. Nej, men alltså jag hade jag hade Adelie... Va fan? Jag hade Lycke i famnen och ammade henne som vanligt med bröstvårtan i munnen. Ja. Och det jag gjorde då att jag hade liksom förberett med ersättning som jag samtidigt tryck in lite smått tillsammans med bröstvårtan kvar i munnen så att hon liksom fick... Alltså lite plast, alltså det här är plast och bröstvårtan är hud. Så att hon fick liksom den känslan i munnen samtidigt som bröstvårtan. Mm. Och för varje liksom minut så körde jag in flaskan lite längre in och bröstvårtan drog jag ut lite mer. Och till slut, när hon kände att det liksom kom, oj nu kommer det liksom mycket mer mat än vad jag är van vid. Då drog jag ut bröstvårtan och då fortsatte hon att suga och jag typ började grina. Jag bara, halleluja, it's working! Yeah. Och det den tekniken behövde jag göra 3 gånger innan hon accepterade flaskan helt från början. Ja. Alltså det gick så bra och jag är så glad att jag kom på ett sånt jävla bra knep. Mm. Eller hur? Det är science. Vi bara, vi gjorde give me five och allting och bara, yeah, it's working! We have a happy baby! Ja. Men alltså testa verkligen det. Det gjorde så här, give a shot. För oss så funkar det. Den här flaskan, man, ersättning och bara smyga in den tillsammans med bröstvårtan. Och där var det tålamod. Jag tror faktiskt att det var ett bra knep. Jag tror också det. Och de första dagarna så fortsatte jag att amma på natten. Och när jag kände att jag behövde tömma ut brösten. Men efter typ 4 dagar så försvann min mjölk helt. Mm. Jag kan känna lite typ fortfarande att det drar lite i brösten mitt på dagen när jag vaknat. Men alltså jag behöver ju inte tömma ut dem och... Hon vill absolut inte suga upp mina bröst nu. Alltså de är ju så slappa som en jävla påse. Det går ju inte ens få in i munnen på henne. Mm. Vad är det du har nu då? Det var ju världens underbaras liv. Så att, alltså... Du är synlig. Vad tycker du nu när vi har börjat med en känsla? Alltså jag... Skillnaden? Jag... För mig är det en oerhörd lättnad. Mm. På många... verkligen en lättnad. Jag kan ge mat. Mm. Jag kan vara uppe med henne på nätterna. Mm. Och ge henne mat. Jag kan vara hemma själv med henne och ge henne mat. Du kan göra egentligen, du kan åka iväg och göra någonting. Och, alltså vad som helst. Jag känner mig mer tillgänglig än vad jag någonsin har gjort. Jag håller med. Jag har inte kunnat liksom kunna gå och köpa mjölk för att jag har varit stressad över att om jag lämnar Lycke med dig, då kommer hon vilja amma så kan inte du göra någonting. Nej, eftersom att hon vill amma typ så varje ofta, 40 minuter. Och jag vill ju inte ens gå ut för att det var bara en stress för mig att vara ute med ett barn som direkt när hon vaknar så var hon arg. Men nu kan vi liksom gå ut, jag behöver liksom inte... planera min dag så här. Utan nu kan jag gå ut med henne när hon är vaken och vet att det funkar. Så det är så skönt. Sen så är jag lite så här, jag blir så himla känslomässigt, ja, vad man ska säga, hormonell. Jag började ju grina första gången Kristoffer matade med flaskan, för då kände jag att vårat band var klippt. Alltså det var så här, nu är vårt band förstört, nu kommer inte vi känna samma kärlek till varandra. Jo, jag är... Men det gör vi! Ja. Det gör vi! Det är ju bara sånt. Hell no, bitch! Jag älskar ju amma, jag tycker att det är väldigt mysigt, men går det inte så går det inte. Och jag tycker inte att
Alltså det jag känner, det är så här att jag känner mig som en dålig mamma. Eller förstår ni, jag tror att det kanske är fler som känner sig. Ah, mamma, det ska man ju inte göra. Nej men jag vet, men jag fattar inte det där. Nej men det är så här, man får bröstmjölk och då ska man använda den. Typ så känns det som att folk om tycker. Om man kan det. Ja, men låt mig förklara. Ja, jag blir arg på sånt där. Jo men jag håller med själv att, det ska behöva, att man ska behöva få skuldkänslor. Alltså man, jag känner så här, jag är en dålig mamma som inte kan ge mitt barn mat. Jag är en dålig mamma om jag väljer att inte att amma. Att det är så det är uppbyggt. Det är så folk tycker. Eller det är så man läser på sidor och sånt där. Det bästa för barnet är att amma. För då blir de friska och allt sånt där. Ja, men kan man inte så kan man inte. Jag tycker inte att man ska skämmas över det. Jag tycker inte att man ska skämmas över att man inte ens kanske vill amma. Fast man kan. Jag kan ju inte amma. Du är så knä. Jag försöker liksom ge a point här. Ja men jag fattar. Men det är det jag menar med att. Det, vad spelar det för roll? Om du inte kan amma så kan du inte amma. Nej, jag vet. Men jag menar att det vissa till exempel barnmorskor och sånt så kan ju liksom säga så till den att de... Jag tycker att det är bara så onödigt. Vill man inte amma så ska man inte behöva. Nej. Och man ska inte behöva skämmas för det. Nej. Och jag som vill amma men kan inte amma... Det är inte något fel det heller. Jag är ingen dålig mamma bara för att jag inte kan producera mjölk till mitt barn. Nej. Det är liksom... Det finns så mycket bra produkter att kunna använda till sitt barn istället för bröstmjölk om det inte går. Eller om man inte vill. Jag tycker verkligen att man ska få välja. Det är bra än att de inte gör det. Verkligen. Jag tycker man ska få välja helt själv. Ja. Och man ska inte skämmas över det. Nej. Jag känner i alla fall att man har så höga krav på sig själv som mamma. Att man vill vara den bästa mamman som det bara går. Och blir det inte så som man har planerat, då blir man lite så här... Man tycker att det är jobbigt, i alla fall jag är i alla fall så. Man ska bara vara en bra mamma och sen hur man kommer dit, det får man känna själv. Mm, jo. Säger bara, jag är en bra pappa. Så. Alla har sina olika tricks och alla gör på olika sätt och det är inget sätt är fel. Så är det. Så känner jag i alla fall. Jag är en bra mamma för mina barn och du är en bra pappa för våra barn. Ja, du är en bra mamma. Ja, så är det. Alla är förhoppningsvis. Ja, det är typ allt vi har att säga om det här med... Amningen. Ja. Hur det har gått och... Eller hur? Och ställ frågor. Om folk har frågor om saker och ting. Så är det bara... ställ. Shoot. Och sen kanske ämnen att prata om. Vad vill du att vi ska prata om? Vi kommer ju prata om allt som sagt. Ja. Det kan vara vad som helst. Vi tänkte kanske nästa avsnitt ta upp det här med ätstörningar. Ja. Hur det är att både jag och Kristoffer har haft ätstörningar så vi tänkte sätta oss ner och prata om det. Hur det är att jag blev gravid med Adeline, jag hade en ätstörning och hur jag kom ur det och hur du kom ut ur din... Hur ätstörningen försvann. Ah, men ni fattar vad jag menar. Så skriv lite förslag på vad ni vill se. Och tryck tummen upp om ni tycker att det här verkar vara som en bra serie. Och glöm inte att följa oss på... Ja, tryck tummen ner om ni inte tycker det. Följ oss på Instagram och glöm inte att prenumerera på kanalen. Mm. Nu har vi ju nått 3000 följare. Så jävla roligt. Vi vill ha mer! Vi vill ha mer! Ja, det är tack vare er att ni gillar att kolla på oss. Ja. Så himla roligt. Mm. Men tack för idag då hörni, så syns vi snart igen. Ja. Hejdå!